Riktig brytning Dahlén. Så får Ovoeri den där bollen med sig, så Andreas Thompson som viftar bort Wahlqvist så att den går i däck. Andreas Thompson sänker Wahlqvist. Hur meningen var det där? Och hur mycket träffade Andreas Thompson? Det måste jag se på repris. Jag stod och tittade på planen på det som hände där. Ja, det där var märkligt. Wahlqvist var ute och ville ha bollen, men det var Åtvidabergs kass och Thompson kastar undan den. Jan Andersson är ute och garvar lite grann. Så han verkar inte allt för upprörd. Han kan kosta på sig det som det är nu. Ja, det där är inte speciellt snyggt av Thompson. Var som en, vad det säger, meningen eller inte, så ska han låta bli den där bollen. Han ska inte överhuvudtaget röra den, så det där är oerhört klantigt. Så ser det inte så vansinnigt hårt ut ifrån Thompson heller, men det kan ta illa i ansiktet ändå, ska man säga. Och den ska inte upp där, armen. Nej, jag tror inte att det på något sätt är meningen att han ska göra det som sker, men som sagt, att han ska inte röra bollen där överhuvudtaget.